veckoafton. Pris- och kartellnämnden har nu godkänt prishöjningar på bensin och olja från den 1 september. Enligt besked idag höjs priserna hos Shell och OK medan man på andra bolag säger att man avvaktar men att oljebranschen nu är i behov av prishöjningar. Det troliga är att de flesta oljebolagen genomför höjningar kring månadsskiftet. Bensinen höjs med 6 öre litern och dieseloljan med 2 öre per liter. Samtidigt går villaoljan upp med 20 kronor per kubikmeter. Men det blir också prissänkningar. Det gäller exempelvis tjockoljan som på sina håll blir 10 kronor billigare per kubikmeter. Tjockolja används inom industrin men också som eldningsolja för hyresfastigheter. Statsminister Torbjörn Fälldin sa i tal i Karlstad idag att vi i höst har möjlighet att klara en ökning av den privata konsumtionen på ett par procent utan särskilda åtgärder från regeringens sida. Fälldin pekade på 3 insatser som regeringen istället inriktar sig på för att förbättra Sveriges ekonomi i höst och under våren 1979. Nämligen regeringens stimulanspaket inom byggområdet, ytterligare insatser mot ungdomsarbetslösheten och ett stöd för industriinvesteringarna. Vid en presskonferens efter talet sa statsminister Fälldin att en regeringskris inte kan uteslutas om regeringspartierna kommer fram till skilda uppfattningar när det gäller säkerhetskraven angående kärnkraften. Fälldin betonade dock att det bör gå att nå enighet om villkorslagen för utbyggnad av kärnkraft och tillade att det inte finns någon avvecklingsplan för kärnkraften. Ytterligare 600 privata tandsköterskor och tandtekniker gick i strejk idag. Sedan i juni strejkar 225 anställda inom tandvården. Vid Handelstjänstemannaförbundet, HTF, funderar man på att ytterligare utvidga strejken. Det blir då i första hand tandtekniker som tas ut i strejk. Medlingsförhandlingarna om löner för cirka 5000 HTF-medlemmar sprack i fredagskväll. Dagens utvidgning av strejken hade varslats långt tidigare. Arbetsgivarna vill inte gå med på några lönehöjningar innan tandvårdstaxorna har höjts. I övermorgon träffas parterna på nytt. Arbetsmarknadsstyrelsen AMS vill nästa budgetår ha 1000 nya tjänster vid arbetsförmedlingarna runt om i landet. AMS anser att arbetsförmedlingarna på så vis ska kunna sköta sina uppgifter tillfredsställande. Av det totalt 10 miljarder kronor som arbetsmarknads- och lokaliseringspolitiken beräknas kosta nästa år vill AMS främst satsa på personalförstärkningar och utbyggd dataplatsförmedling. AMS vill också förbättra det ekonomiskt för de 165 000 människor som beräknas gå i arbetsmarknadsutbildning nästa budgetår. Dessutom föreslår AMS att fler ska få ekonomiskt stöd vid flyttning för arbete på annan ort. Umeå kommun kommer i höst att driva en kampanj för att få så många som möjligt av studenterna vid universitetet att mantalsskriva sig i kommunen. Omkring 4 000 studenter beräknas skriva sig i Umeå, vilket kommer att medföra en utökning av de statliga skatteutjämningsbidragen till kommunen med cirka 16 miljoner kronor. Pengar som kan satsas på att bygga daghem och lägenheter. Kampanjen stöds av Umeå studentkår eftersom studenterna skulle få större möjlighet att påverka kommunalpolitiken och samtidigt ge kommunen bättre underlag för planeringen. 3 spanska poliser dödades i förmiddags vid 3 samtidiga överfall på olika platser i norra Spanien. Poliserna sköts ihjäl i Barcelona, Santiago de Compostela och Mondragón. I Barcelona greps 3 misstänkta av polisen efter en skottlossning i en park. Enligt polisen var attackerna en samordnad aktion eftersom det inträffade ungefär samtidigt. Det finns ännu inga uppgifter om vem som ligger bakom attentaten. Striderna i Nicaragua i Mellanamerika mellan demonstranter och nationalgardet fortsätter i huvudstaden Managua och har nu också spritt sig till andra städer. Ett 20-tal bomber har exploderat i Managua. Skottlossning rapporteras på många håll och minst 2 demonstranter har skjutits ihjäl av nationalgardet. Nicaraguas ledande affärsmän stöder generalstrejken idag som syftar till att störta landets diktator Somoza. Strejken har arrangerats av 15 politiska organisationer och 3 fackförbund. I en kommuniké från förbunden heter det att strejken genomförs i protest mot fattigdomen, svälten, arbetslösheten och förtrycket i Nicaragua.
Brasiliansk kravallpolis angrep igår en demonstration med 30 000 deltagare utanför katedralen i São Paulo. Omkring 60 människor skadades och 20-tal arresterades. Demonstrationen som stöddes av katolska kyrkan var en protest mot de höga levnadsomkostnaderna i Brasilien. Demonstrationen inleddes med ett protestmöte i katedralen i São Paulo och det var när demonstranterna lämnade kyrkan som polisen ingrep med tårgas och batonger. Den sovjetiska rymdstationen Salyut 6 som går i en bana runt jorden har nu 4 mans besättning. En rymdfarkost med 2 man dockade igår kväll med rymdstationen 28 timmar efter starten från Baikonur i Centralasien. Det nytillkomna är den sovjetiske rymdveteranen överste Valery Bukovsky och den östtyske flygöversten Sigmund Jähn. Tillsammans med stationens 2 man ska de nu i en vecka utföra ett experimentprogram. Det har inte getts några närmare detaljer om programmet. Sen återvänder de nytillkomna kosmonauterna till jorden medan den ursprungliga stationsbesättningen Vladimir Kovalyanok och Alexander Kovachenkov fortsätter sitt arbete i rymden. De har nu vistats i rymdstationen i 10 veckor och närmar sig ett nytt rekord i rymden. Det blir svenskt deltagande i 3 av kvällens finaler i sim-VM i Västberlin. Pelle Holmertz förbättrade sitt nysatta svenska rekord på 100 meter fritt med 800-delar till 51,91, vilket var den 7:e bästa försökstiden. Per Alvar Magnusson tog den 8:e och sista finalplatsen. Och final blir det också för Birgitta Jönsson på damernas 100 meter fritt och för det svenska herrlaget i lagkappen 4x100 meter medley. Kvällens sändningar från finalplatset börjar här i TV1 klockan 19:30. Ryggsimmaren Viktor Kuznetsov från Sovjet fråntogs idag sin bronsmedalj på 100 meter ryggsim på grund av doping, meddelar Internationella simförbundet. Det är det första dopingfallet under sim-VM som avslutas ikväll. Och så vädret imorgon. Södra och västra Götaland får växlande molnighet och i stort sett uppehåll omkring 15 grader. Nordöstra Götaland och hela Svealand, molnigt, i norra Uppland tidvis regn, i övrigt mest uppehåll, 12-14 grader. Södra Norrland, mulet och tidvis regn, 10-13 grader. Norra Norrland får molnigt och en del regnskurar och mellan 12-14 grader. Det svala och ostadiga vädret består i övermorgon i hela landet. Det blir molnigt med regn eller regnskurar på många håll, men Vänerlandskapen och västra Svealand får växlande molnighet och mest uppehåll. I morgon kommer TV-nytt här i TV1 redan klockan 16:45 på grund av sändningarna från friidrotts-EM i Prag. God afton. Tänk en minut på din arbetsplats. Din arbetsmiljö, är den bra? Är den helt ofarlig? Eller finns det risker för olyckshändelser? Buller kan vara skadligt. Det kan finnas gifter även i ångor som inte syns eller luktar. Arbetsmiljön kan man förbättra, men förbättringar kostar ofta pengar. Nu finns det en ny möjlighet för mindre företag att låna pengar genom garantilån för arbetsmiljön, så kallat AG-lån. Och de gäller bara under det här året. På de lånen är 2 år räntefria och man slipper amortera de 2 första åren. Garantilånet ska man söka i så god tid att ansökan hinner behandlas före årets slut. Företagsledare, skyddsombud eller anställda kan få reda på mer genom utvecklingsfonden i länet eller genom banken. Där vet de också förutsättningarna för att man ska få garanti. Ditt företag kanske kan söka ett sånt här lån. Diskutera saken inom företaget. Man sätter fläkten här. Det måste ju vara över stället där du har...